Bordläggning. Punkt 23-29. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Och vi inleder med näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas svar på interpellation 12 av Elisabeth Björnsdotter Rahm, Moderaterna, service på landsbygden. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Stort tack, fru talman. Elisabeth Björnsdotter Rahm har frågat mig om jag avser att vidta några åtgärder för att små drivmedelsstationer ska kunna vidta nödvändiga åtgärder i syfte att undvika nedläggning. Fru talman, en god tillgång till såväl kommersiell som offentlig service är grundläggande för att det ska vara attraktivt att bo, verka och leva i alla delar av landet. Dagligvarubutiker och drivmedelsstationer i landsbygder har en särskild betydelse eftersom de ofta fungerar som ombud för till exempel post- och pakettjänster, betaltjänster och apotek samt ibland även viss offentlig service. Utmaningarna för små drivmedelsstationer i gles- och landsbygder kan dock vara stora, både avseende regler men också kostnader. Ett regelverk som även de små stationerna måste uppfylla regleras i en föreskrift från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap om cisterner med anslutna rörledningar för brandfarliga vätskor. Enligt föreskriften får befintliga varmförsinkade rörledningar i mark som inte är fuktisolerade användas som längst fram till den 1 juli 2022 utan korrosionsskydd. Skälet är att innehållet inte ska kunna läcka ut och orsaka skada på miljön eller risk för brand. Kravet har funnits med i myndighetens föreskrift sedan 2014. Fru talman, jag är medveten om de utmaningar som mindre drivmedelsstationer i landsbygder har. I budgetpropositionen för 2022 föreslår regeringen därför en satsning om 75 miljoner kronor för 2022 och samma belopp beräknas för 2023 i form av ett investeringsstöd till drivmedelsstationer i områden med gles service som är i behov av stöd för att genomföra de investeringar som är nödvändiga för att uppfylla kraven i MSB:s föreskrift. Utöver det stöd som denna satsning utgör finns möjlighet att söka andra stöd riktade till drivmedelsstationer och dagligvarubutiker i gles- och landsbygder. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Elisabeth Björnsdotter Rahm, Moderaterna. Varsågod. Jag får meddela att Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, också anmält sig till den här debatten. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag tackar näringsministern för svaret. Och jag vet att näringsministern har god lokalkännedom om området som jag kommer att ta upp då det är hans tidigare hemlän. Drivmedelsstationer på landsbygden har under många år levt en tynande tillvaro. Och tidigare så fanns det på många orter, förutom den självklara bensinmacken, så fanns det även post och bank och matvarubutik, kiosk. Ibland fanns det till och med en klädvarubutik. Nu har alla dessa verksamheter koncentrerats till en central punkt på varje liten ort. Och det är drivmedelsstationen. Och precis som näringsministern sa, så är det servicepunkten för hela orten. Och det man kan konstatera är ju att drivmedel är ingen lönsam verksamhet. Därav så är det oftast en drivmedelsstation kopplad till en servicestation som säljer mat, som utför andra serviceuppgifter åt befolkningen på orten. En handlare i Ammarnäs i Västerbottens inland tjänar ungefär mellan 10 och 15 000 kronor på drivmedel per år. Övrig inkomst för att han ska kunna överleva och driva sin verksamhet vidare kommer från annan samhällsservice som han erbjuder.
Drivmedelsstationen i Ammarnäs ligger 9 mil från närmaste drivmedelsstation. Och skulle stationen i Ammarnäs försvinna, då skulle det bli väldigt långt för invånare, turister, hemtjänst, räddningstjänst och alla övriga som är beroende av drivmedel för att kunna fortsätta verka och leva på orten. Ministern säger att hela landet ska leva. Men med nuvarande lagstiftning som innebär stora investeringar som måste göras för att säkerställa att cisterner och rör är miljösäkra, så kommer vi inte ha en levande landsbygd. I min region Västerbotten så är det minst 18 anläggningar som berörs av det nya lagkravet. Och de här omställningarna ska då göras innan juni 2022. Och dessutom med det väderlek vi har. I morse var det minus 7,9 grader hemma. Så är ju ganska begränsad tid som man på året kan utföra dessa omställningar. Och antalet entreprenörer är få som kan utföra de här omställningarna som krävs för att uppfylla lagen enligt MSB. Och då blir ju min fråga till näringsministern att hur ser ministern på att vi ska kunna fortsätta ha en levande landsbygd och fortsätta ha drivmedelsstationer som servicenoder för att vi ska kunna få människor att kunna bo kvar och leva på landsbygden i hela Sverige. Tack. Tack för det. Då går ordet till Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Det saknas på området nu en övergång för att Sverige ska ta sig till 2040. Det här ärendet med mackarna har kokat ner till ett antal punkter för att brygga över mellan vårt samhälle idag och visionen och målet med en omställning. Människor måste kunna bo, leva och verka i hela landet och då måste frågan lösas ut om mackarna. Punkterna som behöver lösas ut är kort tid kvar. Först till 7/7/2022 ska det finnas rätt rör och eventuellt cisterner i marken. Snabb kartläggning av markerna behövs. Statsstödsregler sätter stopp för de som kan ha nyttjat statliga medel de senaste 2 åren så att de passerar maxbelopp. Då kan de inte få stöd. Markägarna har inte kunnat få medel från bankerna trots statliga garantier på utbetalning när färdigställs. Om de nu känt till dem överhuvudtaget. Vilket är en fråga. Det finns en begränsning i tid och företag att fixa åtgärderna med de här mackarna. MSB behöver ge dispenser så att åtgärderna kommer på plats. Kommuner har, inte alla, rapporterat in till länsstyrelserna så det saknas en fullständig kartläggning av mackarna. Det finns underlag på länsstyrelserna om att de sökt medel och fått, men de står kanske inte alla under fliken mackar utan det krävs lite jobb med att få fram svaren. Dessa 2 punkter gör att det hastar att få veta vilka mackar i antal det handlar om. Och så vitt jag förstår så har regeringen nu gett Tillväxtverket i uppdrag att begära in dessa underlag från länsstyrelserna. Jag skulle fråga statsrådet varför inte detta har gjorts tidigare. När nu kartläggningen sker av de mackar som kan komma på tal, som är mellan 100 och 200 stycken av de här 500 det talas om, så kommer det också andra delar till. Elisabeth Björnstort och Ram har förtjänstfullt lyft upp exemplet med Ammarnäs och jag ska ta ett annat med Abisko. Den närmaste drivmedelsstationen ligger 10 mil bort till Kiruna och där Abisko är sista utposten mot Norge. Om vi ponerar att denna drivmedelsstation MAC dessutom tagit del av de här stöden tidigare och ersätter till exempel kyl och frys med statliga medel, då har kanske maxbeloppet passerats eller i alla fall så är det utnyttjat så pass att man inte har möjlighet att få de här nya statliga medlen. Då behöver regeringen lösa punkten som handlar om statsstödsregler. Och den här situationen tänker jag att då måste det ändå vara så att Sverige inte kan bli sittande med vita fläckar i vårt land för att man i Bryssel kommer i samband med statsstödsregler.
Och hur händer det då med de här andra delarna? Med jobben, räddningstjänst, hemtjänstpersonal, blåljus samt jobb som försvinner. Inte minst på grund av att man kanske inte kan hyra ut skotrar som är väldigt stor besöksnäring uppe i norra delarna av landet. Regeringens strategi för besöksnäring presenterades ju igår. Och man funderar hur det är tänkt att fungera. Platsbundenheten är stor. Vi talar om små företag som ofta kombinerar olika verksamheter för att kunna verka året om. Så är det till exempel i Vilhelmina i Västerbottens inland, där drivmedel och dagvaror i butiken är en nod för att hålla samhället levande. Man har stort underlag av norska husvagnsturister för att få de ekonomiska hjulen att snurra i landsbygdsutvecklingen. Att få förskott på medel då bankerna inte finns där, trots löften om statliga medel, ja, det har varit problem. Hur har regeringen tänkt sig att få fram de här medlen? Det framstår för mig som att Almi är en lämplig part som redan skulle kunna få det uppdraget att agera bank då bankerna inte finns där. Nu när Tillväxtverket har tänkt att ombesörja frågan som ska kopplas till regionerna. Det kan statsrådet få svara på. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju angelägna frågor vi diskuterar. Och det är precis som Elisabeth Björnsdotter Ram säger, vi har ju det gemensamt att vi båda har suttit på Västerbottensbänken. Jag hade dessförinnan förmånen att jobba under 5 år, både i Norr- och Västerbotten, men framförallt i Västerbotten. Och åkte kors och tvärs över länet. Och jag kan ju säga till Ann-Charlotte Hammar Jonsson att det finns väldigt många vita fläckar i det här landet. Och det beror ju på en mycket enkel sak. Om man tittar på de två nordliga länen, Västerbotten och Norrbotten, så utgör de 40% av landets yta. Där bor dock bara knappt en 20-del av befolkningen. Och dessutom när man tittar på såväl Västerbotten som Norrbotten så är det dessutom väldigt koncentrerat till kusterna. Umeå med omnejd och Skellefteå med omnejd i Västerbotten exempelvis bor ju en ganska stor majoritet av länets befolkning. Så när man åkte, vilket jag gjorde i min förra tjänst innan jag blev skolminister, och åkte så såg man ju att det är väldigt många vita fläckar. Likväl har vi ett gemensamt ansvar att se till att samhällsservicen fungerar, offentliga myndigheter, offentlig service, men också i det här fallet såväl mackar som handelsplatser fungerar. Och vi ska nog, sen jag själv, fru talman, åkte runt i Västerbotten i tjänsten, så har det också hänt ytterligare förändringar. Orter som Dorotea, som Sorsele, som Vilhelmina som vi hörde tidigare, är ju idag orter med mindre befolkning än vad det var på den tiden med de utmaningar som det innebär. Så det är ju på det sättet, fru talman, måste man inse en utmaning att för den enskilda kommunen eller till och med länet att klara detta själva. Därför är det viktigt att vi fortsätter hjälpas åt. Att vi tar ett nationellt ansvar för att se till att såväl mackar som affärer där man kan köpa mat eller göra andra, köpa andra, alltså annan kommersiell service finns. Att vi har bredband i hela vårt land, att vägar och annan infrastruktur fungerar. Det är mot den bakgrunden, fru talman, vi under de 7 år som vi har suttit i regering ökat resurserna och också i samarbete till exempel med Centerpartiet. Där en annan kollega från Västerbottensbänken sitter här. Suttit och år efter år höjt anslagen just för att kunna stötta den här servicen. I den senaste budgetpropositionen som vi har lagt till riksdagen, fru talman, så lägger vi fram över 28 miljarder fram till 2027 i det jordbruks- och landsbygdsprogram som vi ska ha. Det är 0,5 miljard mer än den innevarande programperioden, och det handlar ju just om att kunna säkra upp möjlighet att kunna verka, bo och leva i hela vårt land. När det gäller just mackarna är det ju precis som interpellanten själv framhåller att det här har ju pågått ett tag, och det handlar framförallt om säkerhet och det handlar om miljö. Och det är ett krav som har funnits sedan 2014, så det är inget som har tillkommit via i det föreskrifter från en myndighet. Och det är precis också som interpellanten säger och som vi alla är medvetna om, att en del av dessa mackar har inte på egen kraft möjlighet att kunna göra den här investeringen därför att den är för stor i relation till de eventuella intäkter man skulle kunna ha av verksamheten. Det är mot den bakgrunden, fru talman, vi nu lägger fram
ytterligare resurser för att kunna få hjälp med den här investeringen så att vi både kan ha bättre miljö, att det inte finns risker i form av brandfara, men också naturligtvis att den här servicen kan finnas kvar. Det är mot den bakgrunden vi lägger fram förslag på att ytterligare 150 miljoner läggs på detta i år och, eller nästa år och året därefter. Tack, fru talman. Tack för det. Då var ordet till interpellanten Elisabeth Björnsdotter Rahn, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, näringsministern, för svaret. Vi ska ju enligt alla prognoser vara fossilfria till 2040. Och det innebär ju att den här omställningen som ska nu göras av mackägarna ute på landsbygden kanske är en stor investering för att sen kanske måste övergå till att investera i laddstolpar för att kunna förse sina medborgare med energi för att kunna ladda sina elbilar istället. Vi har lite grann moment 22 här. Samtidigt som vi ska renovera alla bensinmackar och cisterner så ska vi tänka fossilfritt och laddstolpar. Och det kostar ungefär 500 000 att sätta upp en laddstolpe och man måste säkra upp sitt elnät. Och det kostar, elpriset är som sagt var ganska dyrt just nu. Så att för den enskilde mackägaren så är det definitivt ingen god investering. Och i Västerbottens inland så finns det väldigt få laddstolpar. Så att det gäller att planera sin resa väldigt noga. Och ska hela landet leva så måste som sagt var, som Ann-Charlotte Hammar Jonsson lyfter fram, en översyn göras och framförallt en konsekvensanalys av hur vi ska kunna ha en levande landsbygd och med en god samhällsservice. Näringsministern beskriver att regeringen satsar 75 miljoner i sin budget 2022 och lika mycket för 2023. Moderaterna lägger i våran budget 150 miljoner både 2022, 2023 och dessutom 2024 för att drivmedelsstationer ska kunna söka bidrag till omställning. Men det blir lite grann av ett moment 22 när den person som driver en drivmedelsstation först ska betala för en omställning och sen ska man söka stöd. Här måste det till en regelförenkling så att stöderna kan utbetalas i förskott och att inte den enskilda mackägaren ska ligga ute med en stor summa pengar som man inte har, då som jag beskrev i mitt tidigare inlägg, många av de här mackägarna inte har speciellt stora vinster i sina drivmedelsstationer. Regeringen behöver också se över, som Ann-Charlotte Hammar Jonsson påpekade, statsstödsreglerna som står i vägen för att vi ska kunna garantera de här utbetalningarna till mackägarna i förskott. Och att länsstyrelsen skyndsamt gör en kartläggning så att vi får se hur pass stor omfattning det är av de här mackägarna. Så att, min slutliga fråga till ministern blir fortfarande, hur kan vi förenkla reglerna så att vi ser en levande landsbygd även fortsättningsvis? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i debatten till Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Budgeten, ja, 150 miljoner på 2 år, det är väl bra med pengarna. Men det saknas ju då också andra komponenter som jag inte har hört något om. Och som sagt så lägger Moderaterna då 150 miljoner för 2022, 2023 och 2024. Därmed finns det medel, men det finns
också tid till genomförande. En företagare jag talat med sa att cirka en månad per jobb längre om marken är frysen. Han som befinner sig i norra Sverige talar om en handfull företag då jag frågar ungefär hur många företag som utför jobben. Ekvationen blir då antal företag, månader för jobb och företag som går att boka in som vet att de får betalt. En effektiv kort handläggning nu av mackarna det handlar om. Regeringen behöver titta på det finstilta i statsstödsregler så att Sverige inte får de här vita fläckarna jag var inne på. Där det inte längre går att bo, verka och leva alls utan att man kan ta sig från en nod till nästa i vårt land. Regeringen har möjlighet att hitta en lösning på förskottsbetalning genom att till exempel ge ett uppdrag åt Almi, skulle jag tycka var en smart och klok tips att ta med sig. Låg risk, låg ränta, banker lånar inte ut, då är Almi ett bra alternativ. Regeringen bör tillse att MSB snabbt skickar ut information till mackägarna. Det har ju varit rätt så okänt för de här små företagarna, även om det har varit en tid de har haft på sig. Och att MSB gör uppdrag att använda sig av dispenser för att förlänga tiden för mackägarna så att de hänger med, så att de inte slås ut. Tiden tickar på och är begränsad. Det finns lösningar på de knutar som uppstått. Kommer statsrådet och regeringen att lösa ut hela frågan med alla dessa komponenter? Jag har bara hört pengar som medel i budget hittills. Tack, fru talman. Tack för det. Och går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det är ju något angelägna frågor. Och det är klart att grunden handlar ju... Jag menar, som sagt, regelverket har ju funnits här sedan 2014. Och för de allra flesta som ju har den kommersiella grunden har man gjort de investeringar, de nödvändiga investeringar som finns. Men det är precis som vi har hört tidigare, det är ju så att om det inte, och det är ju ofta just i glesbygden, är det så att om man inte har den kommersiella grunden, då behöver man ju stöd för att åstadkomma de här förbättringarna. Och jag är övertygad om att alla vill göra det. Det finns ju ingen som vill varken bidra med brandfara eller för den delen miljöproblem eller att det kommer ut i naturen. Och därför, fru talman, så bidrar vi med ett stort antal stöd här. Alltså det allmänna stöd som jag pratade om, det landsbygdsprogram som finns. Ett riktat stöd såväl till handlare som mackar. Då får jag fråga, finns det annat som regeringen kan tänka sig? Absolut. För det är ju själva syftet, det är ju nästan att åstadkomma den här förbättringen. Och att vi dessutom har den här servicen i hela vårt land. Det är precis som sagt tidigare att vi kommer steg för steg se en övergång från fossil energi till elektricitet eller andra biodrivmedel och annat. Men det är ju en utveckling som kommer ske stegvis, och mackar, traditionella mackar som vi har dem idag, kommer att behövas under överskådlig tid. Men det är klart att redan nu måste vi naturligtvis också ta höjd för det som Elisabeth Björnsdotter Rahm tar upp, nämligen stöd också för att kunna ställa om till exempel till elektrifiering. Här finns ju möjligheter också för mackägare i hela vårt land också att kunna ta del av klimatklivet för att till exempel göra de investeringar som krävs för att också kunna tillhandahålla elektricitet. Staten satsar också på att se till att det finns elstolpar längs med de statliga vägarna. Men vi är bara början. Jag vill bara tillstå att vi är bara början. Bara början i den meningen att det säljs allt fler elfordon ojämnt över landet. Men också bara i början av att stärka den här infrastrukturen. Det som dock gör mig optimistisk, fru talman, det är ju att vi redan idag har elinfrastruktur i hela vårt land. Vi har ju ett stamnät som går över hela landet. Idag inte tillräckligt, därför att det har inte investerats i det tillräckligt mycket de senaste 30 åren. Av ett mycket enkelt skäl, att man trodde för 15 år sedan att elnätet var färdigbyggt. Det är det inte. Nu har vi en kraftig ökning av utbyggnaden av stamnätet, men det behövs också ut där konsumenterna är och där de som idag efterfrågar laddpunkter inte riktigt hittar dem. Därför behöver vi jobba vidare. Mot den bakgrunden har vi också pengar till detta i den budget vi har lagt fram till riksdagen. Sen, fru talman, jag tror att när det gäller syftet och vad vi låsta komma är vi nog ganska överens. Sen kan man ju naturligtvis också välkomna att Moderaterna nu i opposition lägger fram förslag på satsningar. Jag vet ju att i regeringsställning var man inte lika angelägna, men bättre sent än aldrig, som man brukar säga. Och det kanske absolut bästa, det är ju naturligtvis att man också fullföljer
de förslag som vi lagt till riksdagen så att de här pengarna också kommer ut till mackägarna. Och som sagt, på frågan om vi också är beredda att titta över andra möjliga lösningar för de utmaningar som finns. Absolut, så länge de följer de lagar och regler vi har så ska vi naturligtvis göra vårt bästa. Oavsett om det handlar om förskott eller om vi kan titta på andra lösningar för att se till att alla mackar både kan göra detta och finnas kvar och tillhandahålla den service som medborgarna så väl behöver. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Elisabeth Björnsdotter Rahm, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Den här frågan var ju uppe i våras och ingenting har hänt. Nu är frågan uppe igen. Och näringsministern säger att Moderaterna inte har gjort någonting. Under våran tid då vi satt i regering så gav vi MSB uppdraget att titta på det här. Och ministern har suttit i 7 år och inte gjort någonting åt det. Så att man kan fundera över vem som bär ansvaret här. Just nu så ser vi ju en stor expansion av arbetsmarknaden i den norra delen av Sverige. Där det bor, vad sa ministern, 20% av Sveriges yta. Och det, 40%. 40%, förlåt. 25 plus 15. Ja, överseende där då. Tack näringsministern. Men det jag funderar över det är att vi har MSB, vi har Energimyndigheten, vi har Tillväxtverket, vi har många olika myndigheter som är inblandade i den här frågan. Och vi måste försäkra oss om att det gamla systemet som jag nu kallar diesel och bensin kan överleva och fortsätta tills vi når det målet om ett fossilfritt samhälle 2040. Men det kommer inte vi att göra om inte vi ser till att vi kan försäkra oss att de här mackarna kan överleva fram tills vi ser en omvälvning. Så min fråga är igen, hur ska detta ske? Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack för talman. Jag har svaret på frågan är inte så att vi hjälps åt. Att vi stöttar också från den nationella nivån. Och det är precis som Elisabeth Björnsdotter Rahm säger, det här var ju någonting som kom under den moderatledda regeringen, men det kom ju inte resurser på motsvarande sätt. De resurserna har vi föreslagit och kommer fortsätta föreslå, inte minst i den budget som ligger på riksdagens bord. Elisabeth Björnsdotter Rahm säger att det här var uppe i våras och inget har hänt. Jag håller nu inte med det faktum att regeringen nu i den höstbudget som vi har tillsätter ytterligare resurser att uttryck för att vi inte är i mål, utan att vi behöver de här resurserna. Och som jag sa tidigare, kan vi underlätta på andra sätt, ska vi naturligtvis göra det för målet. Det tror jag vi har gemensamt, att det är så säkert och så tryggt såväl för människor som för miljö och natur, men att vi samtidigt också tillhandahåller den här servicen som ju drivmedelsförsörjningen innebär. Och även om vi alla, tror jag, drömmer och tror att det fossilfria samhället blir väldigt mycket bättre, så är vi inte där riktigt, utan vi kommer att behöva steg för steg hjälpas åt och göra de här investeringarna. Och det är ju så, fru talman, att det är klart att nu hade vi en diskussion om hur det ser ut i norra delar av landet. Klart, många av de här utmaningarna finns ju i hela landet, men det blir ju särskilt tydligt just i Norr- och Västerbotten, därför att vi har 40% av landets yta, men runt 5% av befolkningen. Och det är klart att då blir det, särskilt om man då rör sig från kusten, då blir just tillgången till både offentlig service men också i det här fallet handel, mackar och annat. Det blir en utmaning och därför måste vi fortsätta hjälpas åt. Det är mot den bakgrunden regeringen föreslår stora satsningar för att vi ska se till att inte bara hela Sverige kan leva utan också ta tillvara de stora investeringar som nu görs
i norra delen av vårt land, som är till gagn inte bara för norra Sverige utan hela landet. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 12 av Elisabeth Björnsdotter Ram, Moderaterna.